my lord! Herregud! What? Hejsan allihopa, det är Simon och jag, och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag står bara med dig där hemma med mig, det är bara fint. Och välkommen ska du än vara till den här videon där vi idag ska titta på lite hus som rivs. Det kommer vara explosioner! Det kommer vara maskiner. Ja, det är coolt. Maskiner ska vi titta på. Jag vet inte, det här är ju ingen trend än. Jag kanske startar någonting här, jag vet inte. Det här är ju inte riktigt som soap carving och slime och så vidare. Detta är ju någonting annat. Men det är fan av mig satisfying att titta på hus som rivs. Jag tror du kommer förstå efterhand. Hörlurar på för the best experience. För jag hoppas att det är lite crisp ljud här. Det är nog ingen superupptagning, men vi kommer ju höra muller, det är nice. Så, hörlurar på. Ska vi se, här har vi någon maskin. Där var det jag sa, maskiner. Och de har en sån wrecking ball. Ska vi se vad som sker. Och hej. Vänta, va? Wait a minute. What? Stopp, paus. Hur är det där ens möjligt? Hur är det möjligt att man träffar en liten pelare med den här kulan? Ett litet slag. Och sen rasar hela jävla väggen. What? Sjukaste! Okej. Okay. Jag sa att det skulle vara nice. Vi fortsätter. Jävulen. Det där är så sjukt. Det är så sjukt. Det ser helt galet ut. Okej. Okay. Vi måste ju, lite kontext, det är ingen som blir skadad här. Hoppas vi. Det är ju ställen som ska rivas. Så man tar dit demolition folk. Jag vet inte fan vad de heter. Vad heter på svenska? Rivare. Jag vet inte. Folk som vet vad fan de sysslar med. De kommer dit. De riggar stället med dynamit. Och sen så får ju alla flytta på sig. Det är inga människor kvar där. Så alla får gå bort. Alla får akta på sig. Så. Woof, woof. Och sen händer det här. Det är fan inte nice. Jag är gatan. Det är så sjukt att det är så här du river hus. Va? Oh my lord. Det ser inte ut på riktigt. Oh, jag ska baka kameran. What? Same my dude. Det där ser inte ut på riktigt. Det ser ut som att man har tagit en plastmugg. Och sen så har man typ hållit den över eld typ. Så den bara smälte ihop till bara ingenting. Och så blir det lite rökpuff. Ja, liten och liten. Ganska stor rökpuff. Vi måste se de här skorstenarna igen. För det var fan sjukaste. Kolla på detta. Kolla på detta. De bara landar och så bara trycks ihop som ingenting. What? Ja, det är så galet. Okej. Okay. Det är maskiner igen. Det här känns dock livsfarligt om du gör. Ska de vara där, den här rasan då? Oh my. Det är som att fälla träd. Fast det är en fucking 50 meter skorsten. What? Det är så det här ljudet. Det är bara... Mer skorstenar. Hur är detta möjligt? I'm amazed. I am amazed. Det är så bara jävla skit, det bara kollapsar. Det är så sjukt att de kan räkna ut att om vi sätter dem dynamit här och här så kommer det rasa bara rakt ner. Jävlar, han sköt om skiten. What? Jag alltså applåderar. Nice, very nice. Det är inte sjukt att ta ner, det är ett jävla kvarter. Det är inte rimligt. Lika mycket som det är amazing att titta på så är det så att man blir fan lite rädd alltså. Det är så sjuka krafter. Men det är en explosion. Men hur krossar de inte saker som är runt omkring? Jag menar, ställ hus rakt där! Det är så nära! Tänk om den ramlar på andra hållet. Det bara... Stäng av mobilen, du förstör upplevelsen!
Det är sjukt, och så kapslar de in den och så här tygstycke typ. För att det ska spruta på här sten åt alla håll och kanter. Sjukt! Mer skorstenar, alltså skorstenar är utan tvekan min favorit hittills. Titta! Det är tokigt! Det är som ett korthus! Det är bara såhär, puff! Och så rasar ner som ingenting! Bara vecklar ihop sig som det var en strumpa! Oh my lord! Herregud! Åh, hej! Oj, det vattnar var det också. Alltså, förstår ni hur stora de här husen är? De river liksom ett helt kvarter. På sekunder. Jesus Christ! Tokigt! Det är så tokigt! Titta på det här. Kolla på det rökmolnet. Vad i hela världen? Märks att jag är genuint excited av detta. Det är typ lite så här, det är liksom så. Det är så mycket kraft bara på en och samma gång. Det är liksom skicklighet blandat med explosioner. Alltså det blir fan inte bättre. Jag vet inte hur vettig den här videon är egentligen. Vi tittar på saker som faller i bitar och jag skriker. Det är sjukt! Men det är fan sjukt! Okej, jag vill ju säga lite mer. Jag känner mig inte färdig än. Det är väl en riktigt maffig jävel. Titta på detta! What? Ja, det är så galet. De här är dock helt tokiga. När de har en jävla grävmaskin som hackar in i. Det känns som det där kan gå så jävla fel alltså. Det känns som en sak rasar lite knas och så är det bara får de där huset över sig. Tokerier! Alltså det är rökmolnet! Det bara täcker liksom allt runt omkring. Tänk att bo där nära dig. Vilken jävla grej. Man är så inte dumt annan, man har ingen aning. Man väg till skolan till jobb och så river byggnad. Vad fan händer? Herregud! Titta, det är helt tokigt ut. Helt tokigt. Det blir liksom ingenting kvar. Det blir bara ett jävla... Kolla på det. Det blir bara ett rökmoln och sen är det bara borta. Sjukt! Alltså det är helt... Tosett! Nu är det en sån igen. Men du, det är ett helt hus innan det har varit skorstenar. Det känns farligt my dudes, men jag antar att ni vet vad fan ni håller på med. Kranen låter här, sjunker lite randomly. Att allting hänger på en jävla pelare är också helt tokigt. Visst, jag vet ju att det finns här bärande väggar och sånt. Men att det räcker att man tar bort en grej och så bara... Åh, hej! Åh, jävlar! Tänk om det lilla huset där! Ah! Det är så tokigt. Det är så tokigt. Alltså det är ju något av det knasigaste att det här funkar och att det finns folk som vet hur man spränger byggnader på rätt sätt. Det finns märkliga jobb där ute måste man ju säga. Svinkult ju! Eller? Jag vet inte. Herregud. Okej.
I'm amazed! I am amazed! Tack så mycket för att du tittade på, tyckte videon var rolig. Om du gjorde det kanske du vill säga en video till. Jag har varit två stycken till er här. Ett stort tack till alla like, kommentarer, alla med mig. Och prenumerera på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig och kanalen. Det hoppas jag verkligen vet. Så får ni ta hand om alla kings. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Hej!